Jag tror allihopa var ganska utpumpade när We Are The World-turnén var över. Vi hade nog behövt en semester. Vi var ganska trötta på att vara glada gänget och sjunga om underkläder. Det var väldigt mycket push för nästa skiva skulle komma ut fort. Så att vi kunde rida på den där vågen utav framgång. Ni ligger redan efter, ni borde ha skrivit nästa platta på turné. Det känns som Save the Nation, då var då vi skulle tuffa till oss, bli hårdare. Ja, men ganska mycket seriösare, mörkare låtar liksom. Och det kanske inte var den plattan som folk ville ha. Och när jag ser tillbaka på det så tycker jag inte att det var den plattan som vi ville skriva heller. I'm a dick, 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 dick to you. I'm a dick, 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 dick. You're addicted to me so ridiculously. I'm a dick, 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 dick to you. För att summera det så skulle jag väl säga att Save the Nation gick helt enkelt för snabbt liksom. Vi hade behövt jättemycket mer tid för att skriva den plattan. Det som jag tar med mig från Save the Nation-plattan är att vi jobbade väldigt mycket ur ett live-perspektiv i studion med Ilbert. Och att han piskade oss och spelade bra. Någon dag bara tryckte han på stopp efter 10 sekunder och sa ut härifrån. Och slängde ut oss mer eller mindre. Och bara spela bättre, kom tillbaka imorgon. Och när vi gick ut ur studion efter Save the Nation-inspelningen tror jag faktiskt vi var tajtare än vad vi någonsin har varit. Caught out of bed this morning, I didn't sleep at all. Today I'm making history, I'm picking up my car. I'm going into space, man, don't know when I'm coming down. But I'll send you all a message when I'm passing my old town. So tell me, why is it? Även om Save the Nation inte blev riktigt det albumet vi hade tänkt oss, så var det ändå ett stort trappsteg uppåt och framåt. Det blev större och större och mer och mer. But no.